Ja, först och främst, hur rankar du den här slutminuten i din fotbollskarriär? Nej, den är högt upp. Den är nog bland det bästa jag varit med om. Det är jävligt häftigt. Vi tror verkligen på det vi gör. Och sen att vi får 3 poäng för det är obeskrivligt. Vi sätter oss själva i en bra position, kan man säga. Med tanke på hur matchen såg ut, vad tyckte du klaffade för Sverige då? Nej, jag tycker vi gör det bra. Visst, alltså, vissa stunder har de mycket boll, men samtidigt vi är med. Vi gör det bra. Vi kan hålla i boll vissa perioder och gör det jättebra. Sen gör vi 2 mål. Det sista är väl lite misstag av deras målvakt, men efter det jobbet vi gör så är vi verkligen värda det, tycker jag. Så de har lite halvchanser här och där, ett par inlägg och så, men vi gör allting rätt, tycker jag. När kyssen du fick vid Sveriges kvittering som Dorman satte, hur illa var det? Nej, det var ju precis innan halvtid, så i början så kändes det halvtid, så blev det lite värre. Men jag pratade med doktorn och vi sa vi skulle ha någon som var varm och var beredd. Men det släppte efter 5-10 minuter i andra, så det var skönt att man kunde få fortsätta. Ola såg helt slut ut och nästan lite knäckt att det var du som fick gå ut där för John. Nej, det var som jag sa, hela laget gör ju det jobbet. Alltså det var nog fler som stod på knäna, men som jag sa, att vi får 3 poäng efter det jobbet vi gör. Vi har pratat mycket om det innan matchen med att det är positiv smärta vi kommer få. Och det, verkligen, när vi får 3 poäng så hade vi kunnat springa en mil till kanske. Ja, ni sprang som snabbast ut på planen där vid målet. Ja, precis. Då fick man lite återhämtning innan det. Nej, det tog lång tid innan bollen gick in, tycker jag. Så det var känslan när den gick in var ju eufori, liksom. Det var obeskrivligt. Jag tycker verkligen vi är värda och vi gör allting rätt hela matchen. Vad säger du, eller vad känner du liksom, i och med att det var Ola som fick göra det? Det har ju varit lite upp och ner karriärsmässigt i klubblaget och han har både varit in och ut ur landslaget. Ja, men det spelar ingen roll för oss när vi är här, utan vi kör på. Vi tror verkligen på oss själva, på varann. Och alla har kvaliteter som passar perfekt in i vad vi vill göra under matcher. Och jag är skitglad för att han får göra målet faktiskt. Hänger du med till Norge? Nej, jag åker på semester nu. Du fick permis alltså? Ja, det är väl några spelare som står över den matchen. Nu gjorde jag nästan 90 minuter idag och ja, jag skulle väl inte spela 90 mot Norge heller, så det är väl det som är orsaken. Stort grattis. Tack, tack.